Välkomna till Tradinghörnan. I detta avsnitt då kommer vi att diskutera den pågående kris och krig som sker i Ukraina just nu. Det finns jättemycket att säga det är mycket osäkerheter. Vi kommer att försöka ta ett fokus på vad får det här för påverkan på ekonomin och framförallt kanske börserna, de finansiella marknaderna. Även mm. om det är lite svårt. men vi får försöka. Det är jättesvårt. Man får ju ha med sig att människor människoliv. De blir förlorade här och det är horribelt. Men det får o, uh, oundvikligen stor effekt på de finansiella marknaderna. Och Vi mm. kan ju se inledningsvis att börser runt om i världen tappar i värde. Svenska börsen även så. Yes. Vi hade ju någonstans ett narrativ när vi gick in i året att nu ska räntorna upp vilket gjorde ju att tillväxt och börsen generellt sett dippade lite. Mm. Och Sen kom det här, då, vilket spädde ju på ytterligare nedgång. Det var ju verkligen eh, från årsskiftet ner till ja, för två veckor sedan, Redan innan här, så var det ju liksom mycket som var ner. ner. Rejält, så att... ja. Och Det blir ju så när det är en osäkerhet. Börsen ogillar osäkerhet. Mm. Man visste inte riktigt vad det skulle bli av det här, och om det skulle eskalera. och så vidare. Mm. Vi spelar in det här onsdagen den 2 mars. Mycket kommer att hända här framöver. Ja, så att Man får ta med en nypa salt vad vi säger. Men Vi ska försöka i alla fall reda ut hur de finansiella marknaderna har påverkat. Vad är framåtblickande? Hur ser det ut? Vet, när det är så mycket som händer så kan ju allting ändras idag idag, liksom. ja. så dag till dag. Det får man ha med sig. Ja. Men det vi ser bakom oss här det är till höger svenska börsen. Den är ner 15 alltså breda index OMXS30 storbolag. Mm. Kollar vi tillväxt, First North 25, så är det ner betydligt mycket mer, närmare 30 och Det har ju att göra med att tillväxt generellt sett kommer från höga värderingar hade tufft inledning och sen mm. med den här osäkerheten som kriget medför tappade ännu mer i världen. Mm. Och den, ja, räntan framförallt allt också. Den liksom, tryckte ner den och sen så var den på väg att återhämta till lite grann. Och sen så, ja. Ja. Och vi kommer till räntan, för den <laughs> ja, räntan är en ja, intressant ja. aspekt i det hela. Men jag tänker också så här, Man kan ha med sig vilka sektorer är det som driver på eller tappar mest just nu. Man kan inte riktigt prata om vinnare och förlorare, för att det är ett krig. som pågår. Mm. Men vi kan ju konstatera att råvaror stiger just nu. Dels då för att det här är en del av den motreaktion som EU tar mot Ryssland. Mm. Man sanktionerar, och Ryssland är en stor exportör av olja och gas. Det gäller alltså... också någonstans att uh, ol oljetraders väljer att medvetet inte köpa rysk olja, vilket innebär att efterfrågan på annan typ av olja blir högre. Ja. Så jag kan tänka mig att det är därför oljepriset går ännu mer. Men generellt när det är krig med ett oljeproducerande land eller ett, liksom, om det är Mellanöstern, så brukar ju oljan gå riktigt, riktigt mycket. Ja. Eh, sen så släpptes det ut från de här oljeproducerande länderna eh, 60 miljarder fat av eller strategiska oljereserver eh, igår. Frå, ja, alltså. Från vilka länder från, då? Alltså typ från USA och liksom så här. Ah, okay, Som släppte ja. på det. Men 60 miljoner fat, är, det är två tredjedelar av vad man gör av, med, vad gör av med på en dag. Så att det är inte supermycket liksom. Men, Men man det försöker långt. ändå eh, hejda priset med att släppa ut olja från strategiska reserver. Och det hade ingen påverkan nästan. så att, eh, gick ner en dollar från typ 104 till 103 om står den väl i 110 igen. Ja, den dansar ju kring 100–110. Ja. Uh, oljepriset rör sig ganska snabbt. nu. Vissa dagar ja. stiger vissa dagar tappar det. Uh, men, <hör> men de svenska bolagen som vi har på börsen, som är i sektorn oljeprospektering ja. de har ju gått upp som en motreaktion på detta. De mm. ökar ju sin lönsamhet och det finns en ökad efterfrågan nu när världen behöver styra om vart man köper in olja ifrån. Ja. När oljepriset går upp, så hamnar ju... De flesta oljebolag har ju det här, här för oss att producera ett fat. Resten är ju bara ren vinst. Liksom. Ja. Det går upp, så att... Och även ädelmetaller har ju ökat något. Mm. Eh, inte liksom några superstora rusningar. Vi har lite bilder på det sen. Men de har gått upp och det mm. ökar ju även då, eh, metallproducenterna. Ja, så Man, man kan ju se generellt sett, gruva metall... Eh, Olja, energisektorn. Där har vi en del aktier som har gått upp. Ja, och en sektor som inte är med här, som kanske det kan vara intressant också. även nu hur, hur liksom fondförvaltare så jag tänker, ju försvarssektorn. Som Tidigare varit så här... Nej, ESG, det går inte. Ja. Jag såg SCB senast Ja ah, men Vi kanske ska ändra oss om vad vi tycker om det. Exempelvis Saab, då, som har varit ratad för att de gör vapen. Ja. Tyskland annonserar att de ska höja till 2 av BNP. De sköt till 100 miljarder euro i engångstillskott eh, en till, liksom, till försvarsindustrin. Och det tyska bolaget som hette gick upp 40 eller någonting dagen efter. Okay, yeah. Så den sektorn, eh, om man tänker långt fram, två, tre år. För det här kommer ju ha en... Det här är härlig first level thinking, men jag tror inte man behöver göra det svårare så. Eh, de kommande åren, oavsett vad som händer nu, om Ryssland har tillbaka sina trupper eller hur allting fungerar. Europa kommer ju att spendera mer på försvar. Ja. Det, är ju liksom, det kommer ju bara vara så. Om man vet att det finns en möjlighet ja. att det här sker så, så kommer det ju öka försvarskostnaderna. Liksom. Man kommer att lägga mer pengar på det. Ja. Så det är en sektor som man också kanske Det kan... Även vår statsminister här i Sverige hade tal till nationen igår vilket är ganska ovanligt. Ja. Mm. Men även där adresserar man ju försvarsbudgetfrågan. Mm. Sab är ju en av de aktierna som har stigit här under året. Eh, och framförallt här nu under senaste veckan. Ja, den var väl typ, så alltså Jag kan kolla 180 någonting. och sen så gick den väl upp till 200. Ja. Men, men man ska väl säga 300. att någonstans... det är ju Saab som är mycket av försvarssektorn på de finansiella marknaderna i Sverige. Mm. Ja. Eh, sen finns det utländska men det är ju aktörer också. 45 procent 45 på en vecka, Saab. Ja. Det är ganska rejält. Det, det är väldigt rejält. Oavsett hur kriget nu spelar ut sig. Det, det ska vi inte spekulera för mycket om. för för det är för mycket osäkerhet ja. Men om man kollar på den sidan där vi har aktier som har tappat väldigt mycket... Mm. En intressant observation här är ju att det här kanske inte är direkt, uh, liksom tapp på grund av kriget, utan mer indirekt. Vi har delvis vårdbolag. Det handlar ju om den allmänna debatten om vinst i välfärd som mm. bubblade upp här för att det var valår innan allt, allt det här dök upp. Uh, vi har mycket av tillväxtbolag som kom in i 2022 med en relativt hög värdering och som tappade nu. Mm. När räntenarrativet blev Vi har en del av förvärv, industri, stabila kassaflöden men vilket har sett vilket alldeles för hög värdering som nu då multipelmässigt har gått ner. Mm. Inte än så länge vad man kan se påverkats allt för mycket. För att Man, inte, man har ingen exponering mot Ryssland, Ukraina eller Östeuropa. Generellt sett. Men jag, jag tänkte som, också, som du säger, att eh, det var... Vi var ju vi var inne på väg in i en svagare marknad och det var med lite ränteoro och oro generellt på börsen. Vad, vad kommer hända när vi byter från? Att vi har haft jättelåga räntor och alltid sänkt i ja, 2008 i princip. Ja. Hur lång tid som helst med låga räntor. Vad kommer hända? Och eh, vad det invasionen i Ukraina och även innan när det var lite osäkerhet kring det. Ja. Det blev ju bensin på elden som pushade ner, hjälpte liksom det sentimentet som vi hade, så gick ner ännu snabbare bara. Ja. Men det ska bli väldigt intressant att se var vi hamnar. Av det här. Men Vi kan ju prata om det sen. när vi går på lite längre bort. Ja, men Absolut. Men, mm. men ändå så här, jag tror att för den som investerar på börsen... Ja. Man, man behöver ha med sig att börsen kommer nog bottna ur en bra bit innan kriget är över. Det är så ja. ten, tendenserna på de finansiella marknaderna är. Den är framåtblickande. Mm. Och det som, Oavsett hur den här nu spelar ut... Det kan ju bli så att det blir långdraget, eller att vi får en recession i ekonomin. Ingen annan aning. Men generellt sett det som har varit framgångsrikt är att hitta bolag med stabila, goda kassaflöden. Ja. Och Det är kanske ännu än mer relevant när vi går in i framtiden, när pengar blir lite dyrare. Ja, precis. Så Här då har vi en del bolag som har tappat kraftigt utan att egentligen deras kassaflöden nämnvärt har påverkats av mm. realekonomin. utan Det här mer styrt av att multipeln har gått ner på grund av det är väl lite... Så här, kortsiktigt kan det väl vara så att nu, nu igen så har du en liten period där growth kanske är ganska bra ja. ett tag. Eh, att det kan nu ha eh, tillfälligt bottnat kortsiktigt kanske på tre månader i och sånt där. Eh, för att nu har allt det illa som kan hända har hänt. Kärnvapen är ju nästa steg. Då blir det ju en eskalering som... Då ja. blir osäkerhetsfaktorn helt... Ja, och jag tänker så här att... menar då, då det problemet är ett helt annat problem. Då ja. behöver man inte oroa sig så mycket om börsen. Så att den, äh, att, ja, den finns där, men ja. det, liksom, det är en risk. Men jag tror inte man behöver oroa sig och tänka på den för mycket för att då, ja. alltså, i sina investeringstankar. för Då jag tror att då gör man det bara väldigt jobbigt för sig. Ja. <laughs> också att gå och tänka på ja det, ah, det kommer att bli kärna upp krig Vilket jag absolut inte hoppas att det blir. Jag tror det är ganska låg också. Jag tror att ingen hoppas på det, inte Putin äh, heller. Nej. Att det här det är absolut sista utväg. Det blir ja. bara förluster för alla parter. I, i ja. Det känns som att han vill ha lämnat ett legacy efter sig. Och Det ja. är inte den personen som tryckte på knappen och spängde halva världen. Nej, för då finns det inget legacy. Exakt. Uh, det är i alla fall min förhoppning. Ja, jag, jag tror att det är det i alla fall just nu marknaderna prisar in också. att ja. vi, vi kommer att ha en värld efter det här. Uh, det är horribelt att det, det, kommer inte, mm. det är människoliv som har försvunnit. Så ja, det är svårt som man... att vara saklig och prata om börsen. Vi får försöka. hålla Ja, eh, hålla Men, men så här, ändå ska vi försöka blicka framåt, och, och marknaderna försöker göra det. Mm. Eh, och Då är inte kärnkraften eller kärnvapen eh, en sån faktor. Men oavsett... Eh, så Bolag som har nu tappat multipel, mm. där har vi en, ett gäng. Eh, Kassaflöden är nog kanske viktigare än någonsin. Eh, bolag som tjänar pengar. Även om vi nu får en fortsatt stigande inflation. Mm. De bolag som faktiskt genererar pengar till sina aktieägare God, ja. de kommer nog vara ännu mer eh, efterfrågade. Om det gått från, det spelar inte så mycket roll om bolag gör vinst eller inte. till Det är nog ganska bra om de gör det. för ja. att, Behöver de ta in pengar, så kommer det bli väldigt dyrt. Om man ja. tittar på... Ett exempel kanske med Stillfront såg in pengar. Ja. Eller skulle säga in pengar. eller ja, De har gjort det eller annonserat. Den var väl 50 ner eller nånting. Den, den kursen de var de att ta in till, liksom. Det var här under våren eller hösten? Stillfront? Nej, det var ganska nyligen. Ah, okay. så, var äh, den de annonserar en emission ja. och sen så... Äh, men utan, de annonserade att de skulle ta in pengar, men inte vilka villkor. Ja, ah, just det. Ja. Äh, men det var ganska stora belopp också. det gäller Ja, så precis. Så, ja. Men, äh, så att, äh, O, ja. Oavsett, det, poängen här är att den typen kassaflöden av... Is king nu, kassaflöden ja. är, är det viktiga. Ja. Eh, när man är i behov av pengar kanske det ändå var liksom ett motiv av expansion. Ja, men det men för, marknaden för förvara, köper inte lika enkelt som Nej. man kanske gjorde för sig ett och ett halvt år sedan. Exakt. Så, så det, det är en aspekt. Eh, sen en fråga. Eh, på tal om investeringar, som vi får just nu, mm. det är kopplingar mot Ryssland. Ja. Ja, det, när vi spelar in det här då kommer det vara, eller det är ett gäng instrument som inte går att handla. Mm. och Det blir en del kunder på Nordnet eh, eller på andra banker säkert också lite fundersamma kring. Varför är det så? och Det kan ha olika aspekter. Men första och främsta det är att det pågår just nu också ett krig med sanktioner. så att EU västvärlden gör allt man kan för att motarbeta rysk ekonomi. Det gör att investeringar i Ryssland blir väldigt svårt. Det är svårt att flytta kapital över landsgränser. Och det finns redan ganska mycket kapital där. Så att, eh, generellt sett så är det ganska mycket köpstopp på grund av sanktioner mot ryska tillgångar. Och det är alltid från ryska aktier till ryska fonder till ryska börshandlade produkter, etf mm. I vissa lägen kan det finnas en säljmöjlighet. Och det är ju I såna fall, om det nu finns den möjligheten. Men det är kanske inte alls en säkerhet. Vi har ju på Nordnet-bloggen ett levande blogginlägg som vi ja. lägger upp. Vilka instrument som vi inte går att handla och hur det fungerar. Ja. Så där kan man kika om man om är... kika Det ska man absolut kika om man har exponering eller funderar på att exponera sig där. För att det kommer att vara väldigt begränsat. Ja. Man ska säga att generellt sett finns bland privatsparare en viss tendens till att försöka köpa dippen. Mm. Att när saker går ner försöka köpa för man har en tanke om att det kan studsa. Eh, I det här fallet Så kommer det vara väldigt begränsat. Ja. Och Det är för att det är så mycket osäkerhet och det är sanktioner. Ja, men det, och för det, fonder. Alltså ja. Det går inte att säkerställa ett korrekt underliggande värde. Nej eh, och jag menar Fondbolagen har ju också sagt så här... Kaneg, typ SEB, de har ju slutat att handla sina lyssnarfonder, ja. för att det går inte. Eh, Moskvabörsen fortfarande har fortfarande inte öppnat. Än. Den har stängt hela den här veckan. Ja. Jag vet inte om den var stängd i fredags också. och Jag tror att den, stängde... den var öppen i fredags. Men ja, den var öppen ja. i typ en halvtimme. Nåt liksom. sånt. Eh, jag, tror att de, jag vet inte om det var Putin som sa det, men de, man kommer begränsa eh, utlänningar från att sälja resurser, mm. eller aktier eller equities i, i Ryssland. De får inte. Nej. Så att, Det är också en sån sak som man måste tänka på. att Varför begränsningen ligger är för att ja, och tänka på att även om det öppnas om man vill bara köpa här så kan det vara en halv, eh, en vecka senare, en månad senare. Så att du inte får sälja sen. Ja. För att de bestämmer att du får inte sälja. Det finns en stor likviditetsrisk här nu. Eh, möjligheten att sälja är jättebegränsad. Det finns en stor kreditrisk. Det ja. är min, min åsikt att, och... att jag handlar inte i Ryssland av princip. Ja. Men det är min åsikt. <laughs> den är det nog många som delar. Ja. Eh, så, men men är det den som funderar på varför... jag om man nu har exponering eller funderar på att ta en. exponering. Mm. Det kommer att vara väldigt svårt. Yeah. För Det är sanktioner det kommer att vara motreaktioner från Rysslands sida mot väst. Vi har ingen aning om vart det här landar. Nej. Jag så tror jag... Det finns bättre ställen att placera sina pengar. Jag tror att Just nu så behöver man <laughs> nog försöka söka sig från osäkerhet... osäkerheten till lite mer säkerhet. Yeah. Åtminstone. Yeah. Ja. Men det är sektorer. VIX då, det är ju volatilitetsmåttet i marknaden. Där ser vi vad marknaden just nu prisar in för volatilitet. Den brukar ibland kallas för skräckindex. Mm. Den skvallrar lite om hur, mar hur marknaden egentligen prisar in osäkerhet. Och den är upp. Den handlas över 30-nivån. I, I ett visst kontext betyder det att det är en oro i marknaden. Men det betyder inte att det är panik. Det är Nej. absolut inte den typen av panik som vi såg under covid-kraschen. Inte än, åtminstone. Nej. Uh, och det är inte ens egentligen uppe på nivåer som vi såg i efterskalven av covid när vi fick mutationer, när vi fick ytterligare lockdowns och så vidare. Vi ser här bakom VIXet de senaste tre åren där vi hade framförallt covid, den här stora spiken och sen några ytterligare det du snabbt, spikes. Äh, att det här står för volatilitetsindex-VIX. Ja. Sa du det? Jag sa det i början. jag. som ja. <laughs> alltså ja. hänger med den här. Men, är, ja, här. Men det är alltid bra med upprepning. Japp. Det, Men det är, det, det är väldigt stökigt. Det blir det så här. Ja. Eh, men det är, skulle kunna vara ännu mer stökigt. Eh, och det här är ju ändå... Det här är inte ett mått på att börsen går rakt ner. Utan det är ett mått på att börsen går rakt upp, rakt ner, rakt upp, rakt ja, ner. Det kommer gånger. stötsa väldigt mycket. Ja, exakt. Och det för mig egentligen in på nästa punkt. I, i såna här lägen, när det är mycket osäkerhet, då kommer vi ha några dagar där det kraftigt stiger och där det kraftigt faller. Ja. Eh, och Det är ganska svårt att försöka parera det där. Jag tror att man ligger före marknaden och, och har listat ut liksom vad som ska hända härnäst. Ja. Utan jag tror att det är kanske är lite bättre att ha is i magen. Försöka tänka förbi det här, tänka lite mm. framåt och långsiktigt. Och inte hålla på hålla dribbla allt för mycket. Nej. Det kommer att kosta mer än vad det smakar. Ja, som vi pratade om senast, se över sina case, vad, vad har man i på på I fine med att här, ja, mina innehav kanske rör sig 10 intradag åt båda hållen varje dag i två månader. Och jag är okej med att mina innehav är ner 30 Kommer jag vilja behålla dem ändå? Alltså, tänka så för att det kommer vara ett stökigt år. Även om, man, även om vi bara hade sett till ränteläget så hade det varit ett stökigt år ändå. Men plus... Eh, plus plus den här osäkerheten. Ja, exakt. Så var det ju bara... Så här. Ja, jag, jag tror att hela året kommer vara väldigt, väldigt stökigt. Ja. Och så... På tal om att se över sina tillgångar. En, en tanke många har är ju det här att diversifiera. Och man kommer märka nu att diversifieringen inte funkar. Nej. för att Nu är allting korrelerat. Allting är osäkert och brukar då tendera att falla mm. i de här liksom panikartade situationerna. Sen kommer vi ta oss förbi det här och då kommer diversifieringen börja funka. lite igen. Men Det är därför det blir än mer relevant att se över sin portfölj. Ja. Vad har jag där i, Är jag nöjd med det? Tror jag på det framöver? Har det här en, kan jag liksom se förbi och se lite längre ut i framtiden? Yes. Koncentrera sig, om man nu känner för det. för det pratade vi om sist också. Ja. Ja. Men åtminstone se över. Bara några snabba bilder. Vi har diskuterat här nu ekonomin. Uh, här har vi bara snabbt rubeln, ryska ruben mot, uh, och sen har, mot dollarn. Uh, den har tappat 40 ungefär. Uh, ja. Inte jätteförvånande mot de, som konsekvens av de sanktioner som sker. Mm. Ja, men det, det finns är... en risk att den här tappar ytterligare. Ja. Sen så tycker jag att det, alltså, det är verkligen hemskt. för för den ryska befolkningen som får ta smällarna det här. Du vaknar upp och sen så är alla pengar som du äger värt 25 mindre. Ja. Men det här är ju verkligen ett tecken på, om man ska ta det ifrån börsen och de finansiella marknaderna, ett tecken på att sanktionerna faktiskt fungerar och att de gör, de gör någonting. Liksom. Ja. Så. Och Vi vet inte vad Moskva-börsen står i, för den har som sagt varit stängd. Noll. Men, men det finns... <laughs> ja, men det är inte långt ifrån. Nej, alltså, nej. Det finns etf ja, men... som följer. Den här ja. är ju ner 85 sen årsskiftet. Ja. Men det finns en hög osäkerhetsfaktor om underliggande värde. Det finns ett ganska starkt säljflöde. Ja, det är svårt att veta det, ja, alltså, jag, jag tänker att bara, det är inte så att man om två veckor all backar alla sanktioner. Utan Det här kommer nog hålla rätt länge. Liksom. Ja. Det är det jag också är orolig för. Att, eh, EU har ju satt in, och västvärlden har satt in sanktioner. De, kommer, de får effekt nu redan, men de kommer att ligga där länge. Vi ja. får motreaktioner, säkert. Eh, så Som det ser ut så blir ju Ryssland den större förloraren på det här. Ja. Och Då är frågan, vad händer med den ryska ekonomin? Den blir horribel för människor. Mm. Vad får det för runt om i världsekonomin? Mm. De är ändå stora exportörer av gas och olja. Vad ja. händer när de alltså... tillgångar försvinner? Ja, alltså jag tänker exempelvis att Swift blir ju liksom, framför allt för... Typ, Tyskland blir ju ett väldigt dubbelleggat svärd. De var ju... Emot de det först. Ja, de var ju verkligen, de, den svaga delen i, i, i liksom Europa och var väldigt... Nej, det här kommer vara men, för kostsamt. Ja. Men det kommer att kosta väldigt mycket för Tyskland. Det här kan liksom bli väldigt, väldigt jobbigt ja. för, för Tyskland. Det, det tror jag att de är medvetna om. Och, um, de flesta länderna, jag tror att det var UK, som sa det att bara, ja, det här kommer att bli dyrt, men det är värt det. Så att, det kommer vara kostsamt för Europa, det här. Om man ser till liksom... Vi kommer säkerligen märka det i plånboken här i Sverige också. Eh, drivmedelspriser. Vi har redan haft höga elpriser när vi gick in i det här året. Eh, det finns, och sen inte minst då livsmedel... Eh, både Ukraina och Ryssland är de stora exportörer av vete eller andra typer av spannmål. Mm -hmm. eh, det påverkar. Nu är vi relativt självförsörjande där, men ja. saker kommer att... Det kommer att styras om lite. Det ja. kommer att ruckas i vissa olika delar. Ta covid som exempel. Det är två år sedan men vi har fortfarande stora problem i, i leveranskedjorna, mm. de globala logistikkedjorna. Även om mycket har börjat släppa, mm. så är fortfarande ganska mycket ur balans. Jag tänker, två år senare. Jag tänker exempelvis om man har... Nu kör man kanske det mesta via, via eh, det, båtfrakt, men om man skulle typ så här ha... Luftfrakt från Asien. Ja. Vissa... Du får inte, alltså, Om du stänger ryskt luftrum... Det är, är ju väldigt mycket... Det tar väldigt mycket mer tid att ja. flyga runt allting. Så, ja, vi får väl se vad, vad som händer. Ja, Det man ska ha med sig är att, än en gång, osäkerhet. Fokusera på kassaflöden. Ja. Äh, en snabb, bara också ukrainsk ekonomi. Deras valuta har ju också tappat mot dollarn. Inte lika mycket som Ruben. Äh, men vi ser även ukrainsk börs. Det ska väl nämnas att ukrainsk börs är inte är jättestor eller jättemånga bolag. Mm. Men även den tappar ju. Eh, och ja, det blir en effekt av att de har svårt, att, de, de har svårt att operera just nu. För att ja. Ja, ja. Det pågår en invasion i landet. Räntorna. Mm. Det här är ett intressant tema som man behöver ha med sig. Eh, vi hade narrativet när vi gick in här att räntorna ska upp. Vi ser här att räntorna har stigit från årsskiftet, men senaste veckan har ju marknadsräntorna, här ser vi tioåriga amerikanska och tioåriga svenska marknadsräntorna, tappat ganska mycket. Och Det är för att marknaden behöver utvärdera, eller den utvärderar hur vidare vi faktiskt kan driva på den här expansiv, eller ganska aggressiva räntehöjningspolitiken. Ja. Vi har några bilder på vad marknaden prisar in för räntehöjningar. Det här är Fed. och Bilden till vänster den visar vad man trodde Fed skulle göra under året för en vecka sen. Mm. Och Bilden till höger visar vad man tror att Fed ska göra Precis. från idag när vi spelar i här. Mm. Man har justerat. Från tidigare tror jag att man skulle ha sju räntehöjningar yep. fram till januari nästa år, mm. så är det nu fem räntehöjningar. Och absolut inte lika mycket upp. Nej, men det... Fed... Det är rimligt att... Jag, när vi pratade senast... Också, jag, jag trodde ju inte, alls, exklusivt det här som har hänt nu, att de kunde göra så aggressivt. sex, sju räntehöjningar ändå. Uh, men det är ganska mm. intressant att se hur fort det kan förändras på, på en vecka. Men om man tittar typ mm. bakåt i så här, oktober förra året så prisade man kanske in en räntehöjning mm. under mm. hela 2022. Mm. Så att det, det förändras fort, och som du säger, igen, det är en stor osäkerhet. Man vet inte riktigt vad som händer. Uh, det här med att det värsta har hänt med Ryssland och Ukraina. att uh, nu, har, nu har han gjort det som han sa att han skulle göra. Ja. Så den osäkerheten är borta där lite, men vi vet ju fortfarande inte. Hur kommer marknaden ta en räntehöjning? Ja. Äh, och det är väl lite så här att det här behöver göras och sen så får man stöta och blöta det lite och sen så får man försöka återgå till normalitet. Ja, Evo kommer inte att gå ner 50 och räntorna går upp 1 ja. det, är liksom så här, det är fortfarande... Tillväxt kommer inte att straffa så hårt. Exakt. Den har redan det här... tagits ut ganska mycket. Exakt. Det kanske, ja. är, amen, man börjar, det kanske inte ska värderas till p 60 på nästa år, utan det kanske är... 40 istället eller sånt där. Ja. Helt taget i luften. Ja. Äh, det, där. Men men, det får, men, det, det får ja. vara en analogi mm. för tillväxt, det är väl det du syftar till? Ja, det är inte så här att bara tillväxt kommer kommer bli kastat i sjön för att äh, räntorna går tillbaka till det normala det var innan corona. Man kan ju inte tänka sig att det ska vara för evigt nollräntor. Nej, så. det hade man inte kunnat tänka sig, men, men man blev kanske lite naiv där att ta ut ganska mycket tillväxt. Eh, framtida tillväxt idag under fjolåret och 2020. Ja, absolut. Så att nu börjar vi se en normalisering. Vi kommer att ha en högre inflation. Det är oundvikligt, eh, ja. som en konsekvens av allt det här. Så mm. att De behöver parera med räntan. Ja, särskilt om man inte får bukt på energipriset på något sätt. Ja. Um, så men frågan är hur aggressiv man kommer att vara. För att Vi vill inte ha för hög inflation och för hög ränta utan att ekonomin hänger med. Nej. Man vill ju i den bästa av världar ha högre ränta i en högkonjunktur och lägre ränta i en lågkonjunktur. Yep. Nu har vi haft högkonjunktur under många år och en ganska låg ränta. Mm. Och sen så har vi det här kriget som pågår, vilket skulle kunna leda till recession. Mm. Lågkonjunktur. Och så måste man höja räntan. Mm. Stagflation. Då blir det än en gång... Tillbaka till kassaflöden. Bolag som kan generera tillgången som kan generera ett kassaflöde kommer bli ganska värdefulla mm. i en hög inflationsmiljö. Ja. Och återigen, som vi pratar om, bolag som har pricing power. Så här, ja. Vi kan höja priserna på våra ja. vi kan lägga det här på våra kunder. Vi kommer fortfarande kunna bla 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 bla. Den är också bra att ha med sig. Ja. Eh. Men det finns, ändå, så, så, summa summarum, det finns ändå, en ganska aggressiv plan. just nu. Eh, vad marknaden tror att Fed kommer att göra? De kommer att höja. Det återstår att se. här nu framöver. Det, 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 alltså Det måste ju göras någon gång. Ja. Sen så tror jag Givet att, inflationen, så absolut. Ja, det kommer att ta längre tid för, för Sverige att göra det. Eh, det, ja. det, är att en, eh, det är värt för oss att ha en svagare valuta. Ja. Eh. Och det här är Fed. Bara Snabbt kikar vi på ECB, så ser man ju ännu större mm. skillnad eh, från att haft fyra räntehöjningar till en. Mm. Eh, så det blir en ganska stor skillnad. Det är, en, det är helt otroligt vad en vecka kan göra för hur man prisar in räntehöjningarna. Vi kan förklara det här lite ja. fort vad det också. Det är alltså terminer som går att handla som OMX-terminen där, där terminerna prissätts beroende på var man tror att räntorna ska vara, ja. eh, kortfattat. Så det är det vi ser här. Ja. Så det här är vad marknadsaktörerna faktiskt då stoppar sina pengar i. Exakt. Och Det speglar ju då vad de tror om räntorna. Ja. Men även här då tror man ju att ECB kommer att höja räntan, men absolut inte lika aggressivt. Nej. Och... Och Här är ju större skillnad, för att det här är kriget pågår i Europa. Det här, mm. De europeiska länderna är mycket mer utsatta för det som händer just nu. Jag, det jag läste läst lite från ECB. Nu har varit väldigt mycket fokus på på kriget i Ukraina så det har det varit svårt att ta och se de liksom, ekonomiska sakerna eh, och, och vara där. Men ECB har ju sagt att deras monetära policy kanske inte kommer... De kommer vara lite försiktigare. Liksom. Ja. Eh, USA tror jag kommer, liksom, som också marknaden prissätter, deras ekonomi de, den kommer inte påverkas på samma sätt, i right. min gissning. Eh, så de kommer nog fortfarande vara lite mer hawkish och göra sin, liksom så är det inte, bara ja. som jag vill. Men ECB... Liksom, det är rimligt att de är försiktigare. Och varje, för varje dag som går så har räntehöjningarna flyttats fram i Än tiden, liksom, hela tiden. Ja. Vissa dagar så kommer det bara flyttas flyttas. Liksom. Ja. Det här är ju en veckas skillnad. Vad händer om en vecka till eller om en månad? Det kan ju faktiskt vara så att marknaden prisar in ännu mindre räntehöjningar. Ja. Det, det, i vilket fall, det kommer nog vara så att räntorna ska upp. Sen är frågan hur mycket och hur aggressivt. Mm. Kanske inte riktigt så aggressivt som vi trodde i januari. Nej. Avslutningsvis, då, råvaror. Hur har det påverkats? Ja, oljepriset mm. Det har ju kraftigt gått upp under årsåret. Eh, det, det har börjat redan sen årsskiftet. Det började redan under hösten. Mm. Eh, oljepriset att stiga. Eh, men vi har sett en fortsatt och en eskalerande uppgång nu då, i samband med eh, invasionen. 111 dollar står det där nere just nu. Ja, när vi spelar in det här. Det kommer att svänga rätt kraftigt. Ja. Nu saknas ett utbud. Sen kommer det komma på mer utbud mm. äh, beroende på hur liksom, USA och Mellanöstern. Jag, jag det verkligen att man skulle använda... Alltså, med diplomati försöka Försöka att sänka oljepriset bara för att förstöra för Ryssland. Ja. Än så länge har vi inte sett det. Nej, och jag, första gången, jag, inte, jag kan ha missat det, men för första gången så jag såg Goldman Sachs. De en av bankerna som brukar kommentera råvarupriser och så det var för första gången som jag såg någon var verkligen riktigt “bearish” till oljepriset. De sa att det kommer bli en ganska stor över-supply, uh, over, uh, ordet ja. Överutbud. tack. Ja. <laughs> I slutet på året och att de trodde att oljepriset skulle gå ner till 60 dollar i slutet på året. Ja. 2022. Ja. Exakt, i år. Uh, så det blir intressant att se. Uh, jag det, för att det, menar, äh... det, är ju det som finansierar hans krigskassa just nu. Ja. Man, jag tror att Diplomatiskt fattar man att det spelar ingen roll var oljepriset står här och nu. Nej. Han har redan finansierat den här delen av kriget, ja. men den långvariga delen. Det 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 är den han, man tror vi ska ja, sätta in en stöt mot. Ja. Oljepriset ja. kommer att vara... Det är stor politik. så Det kommer att vara ganska stort fokus på oljepriset under året. Ja. Man är beroende av det, vare sig man vill eller inte. Ja. Och, och, och det här är ju en viktig inkomstkälla för Putin och, och den ja. ryska makten. Sen så är det ju som vi jag, jag pratade om lite innan, att man undviker medvetet att köpa rysk olja. Ja. Eh, så att Det gör ju också att priset går upp ännu mer. Tyvärr. Ja, just nu. Men vad ja. händer när det här sväller över i Europa och man blir beroende av att finansiera sin egna hushåll, sin egen uppvärmning? Ja, får mer recession så ja. kommer väl inte direkt att oljepriset fortsätta gå. Då blir det väl snarare åt andra hållet. Ja. Återstår att se. Ädelmetaller, guld och silver, har gått upp. Det brukar göra i oroliga tider, men det har inte gått upp superkraftigt. Ungefär 5-6 sen mm. årsskiftet. Det är lite intressant att se så här hur, hur det alltid har varit. Så här, oh, flight to safety alltid guld och silver. Sen så är det bara där. Ja, det är inte så jättestor flight to safety ska nej. man ha med sig. Uh, nej. En annan, men, men det är ändå så här, det ökar intresset för det i oroliga ja, ja, tider. Ja, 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 absolut. Så det är frågan då hur mycket man ska förvänta sig av den där flight to safety mm. men, men det har inte, i alla fall nu, påverkat särskilt mycket. En annan sån där som man pratar om är bitcoin. Mm. Här har jag både bitcoinpriset och uranpriset. Det kan man bara snabbt mm. konstatera, att uran, efterfrågan på det har också gått upp. Och Det tror jag snarare beror på att man vill försöka svänga över till kärnkraft som energiförsörjning, mm. Mm. nu när vi vill göra oss av med naturgasen. Det kan också vara intressant att följa hur marknaden prisar in efterfrågan på uran. Ja, jag men, tror också men, en till sak som man kan ta, bara, inte med det här, men kanske med oljepriset och gas och så vidare. Att det kommer ju bli ett ännu snabbare skifte mot förnybar energi i Europa. Förhoppningsvis, ja. Jag tror att, jag såg ett uttalande från Tyskland, ja. från så att De verkligen försöker snabba på förändringen. till. Så Det är väl kanske den enda positiva effekten just nu från det här. Att man försöker göra snabbare förändringar till förnybar energi. Ja. Riktigt bra Det hoppas vi. Avslutningsvis då, bitcoin. Mm. Ja. Även en råvara som en del kallar för flight-to-safety det har man väl inte sett initialt, men nu har den ju rusat här de senaste dagarna. Ja. Eh, volatilt, minst sagt. Det brukar vara definitionen för bitcoin. Ner från årsskiftet, men och har liksom hoppat ganska mycket här under de senaste en och en halv månaden Men det känns... kanske är det och valutan jag menar Ja, man ser Och rubel. Om jag hade bott i Ryssland och ser min valuta gå ner 40 då hade jag köpt bitcoin. Ja. Eh, så att det, sannolikheten att det är ryska och ukrainska pengar in här är ganska så stor. Mm. Uh, och, men jag ser ju att... Det kan ju öka efterfrågan på kort, sikt, prisbilden, kort ja. sikt, men lång sikt kan det ju påverka också ja. förtroendet för valutan om den nu blir ganska ja. rysk. Så att säga. Och jag tänker, jag tänker att... så här, um, Nu är det ju bara spekulationer, men om, om Ryssland skulle använda... eller då, de pengarna ska vara sanktionerade, och om de använder kryptovaluta för att komma runt sanktioner, så finns det ju liksom en risk att det kanske inte blir så uppskattat med kryptovaluta längre i Nej. väst och att det kan... Liksom, Behöva sanktioneras ja. även där. Exakt. Ja. Så det kan man ju ha i åtanke. Sen så, ja. Det är svårt att säga också, för det är klart att för den ryske gemene medborgaren ja. så är inte intresset av att växla till bitcoin just nu högt utan det får mat på bordet kommande dag, kommande månad. Ja. Eh, då behöver du ha någonting hårt som du kan hålla i näven. Ja. Men det finns ju en stor risk här att de här rika oligarkerna de märker att de är högst utsatta mm. av västsanktioner. Hur gör de för att försöka undvika det här? Ja. Eh, de är nog rätt måna om att försöka bibehålla sina förmögenheter. Ja. Ja, jag menar, jag menar, det är spekulationer, men ja. man ska kanske ha med sig den tanken. Ja, det, ju. I det. Eh, det finns jättemycket mer att säga. Eh, men det är Högst osäkert vad som händer i omvärlden just nu. Det är horribelt. och eh, Vi hoppas att det här får ett snart slut. Men ja. jag befarar att det kommer att finnas en del... Eller det kommer garanterat att finnas en del efter skalp under lång tid framöver. Sanktioner ja. har redan satts in, människoliv har redan spilts, Det är ja. fortfarande en konflikt en vecka in, så jag befarar det värsta. Som investerare behöver man nog försöka se lite framåt. Förstå att börsen kommer att bottna ur en bra bit innan kriget är över. Mm. Och ja, men, sen ja. klassiska saker som att bara fortsätta månadsspara, ja. fortsätta äga tillgångar. Ja, men, fundera ska, på kassaflöde. Ja. Om man ska vara saklig och eh, ta bort det hemska med det, så, eh, Generellt sett, tidigare så vid konflikter så har det ju, börsen har ju bottnat ur efter en månad eller något sånt. Om eh, man ska se det på ett sakligt sätt. Ja. Men det är tidigare konflikter. Det är alltid en unik omvärld. Ja, man, kan aldrig titta, man, kan en... Aldrig, man kan aldrig titta på historiskt och förvänta sig samma framåt. Men, vi får se. men det finns en tendens däråt. Ja. Eh, Axel, stort tack för att du hängde med här i Tradinghönan ja. och delade lite tankar i er eh, Och tack för att ni lyssnar. Eh, jag, jag förstår att eh, ni också känner att det här är mycket osäkerhet just nu. Men det vi försöker i alla fall är att hålla er så informerade som möjligt. Följ gärna Nordnet-bloggen. Där lägger vi upp information om vilka instrument som går att handla och inte handla. Ytterligare saker, hur det får påverkan på ekonomin, försöker vi diskutera där. Och som alltid, ta hand om er. Så ses och hörs vi igen framöver. Hej då. Hej då.